välkomna tillbaka till en ny video. Först vill jag bara säga att min luftvärmepump kan låta lite i bakgrunden, men jag hoppas inte att det gör så mycket. Och jag är lite röd i mitt ansikte för att jag är varm, that's why. Och varför jag sitter här och varför ljuset är lite dåligt och sådär, därför att idag ska jag göra en minkvideo tillsammans med JFR.se. Jag har fått hem lite produkter utav de som jag hade tänkt att använda mig av i den här videon. Och jag vill bara säga att jag har provat alla grejer. För att igår när jag skulle filma den här videon egentligen så dog min kamera. Och jag orkade inte spela om den för klockan var typ 6. Så jag sminkade klart mig utan kamera. Och då fick jag ju även veta lite om produkterna, hur de funkar. Så att ni får reda på det här på en gång. Så att inte ni köper något i onödan liksom. Det är ju bra. Jag har även en rabattkod till er, men den kommer jag dela med mig utav i slutet av den här videon. För att det ska bli lite mer spännande och för att ni ska vilja titta på hela videon. Men hörni, först innan sminket och det där som jag kommer visa, så vill jag bara visa en mössa som jag har fått. Jag kallar den för en Emil-keps. Men på ja, den heter Emil-keps, svart. Men den... alltså tidigare Baker Caps. Ni vet, en sån här svart med så här märke på. Alltså gud. Jag ser som en jättekonstig ful kapten. Typ jag passar så otroligt inte bra i den här kepsen. Det blir snyggare med smink och kanske lockigt hår då. Men alltså jag kommer använda den här typ ändå. Kanske bilder och liksom så här. Jag tycker den är så fruktansvärt snygg så att. Ja, jag gillar den verkligen och den kostar, jag tror bara den kostar 199 kronor på deras hemsida. Det är sjukt bra. Resten av sminkprodukterna är först 10 stycken jättefina borstar. Det här är 10 stycken borstar i marmor och guld så här. 5 ansiktsborstar och 5 ögonskuggsborstar som jag kommer använda mig av. En makeup sponge. Jag tror inte den är från Beauty Blender utan det är typ deras egna. Den här dock funkar inte. Alltså den blir jättehård även om jag blöter den liksom, och den går liksom inte att blanda ut sminket med, så att den här var tyvärr ingen bra, så att den kommer jag inte kunna använda tyvärr, utan jag använder min egna sponge. Sen så har jag fått hem en foundation och det är den här från Milani 02 Natural, en färg för mörk för mig. Antingen får jag busa mig eller så får jag försöka fixa det här själv. Men jag kommer använda den idag för att ni ska få se hur den ser ut på i alla fall. Läppstift från Milani i färgen 10 Adorable. Den är så himla fin. Den blir ganska mörk så den passar nu till hösten. Och jag tycker verkligen om Milanis läppstift för de... tappar jag lätt. Jag tycker verkligen om Milanis läppstift för att de är så himla... de luktar så himla gott och de håller så länge. Alltså de luktar helt fantastiskt. Sen har jag fått 2 paletter. Det första är en kontorpalett och det andra är en ögonskuggspalett. Och det tänker jag att jag visar er när vi börjar med de produkterna. Nu sätter vi igång och sminkar oss och jag ska börja med att prima mitt ansikte. Jag kommer inte lägga någon fokus på produkterna som jag använder som är mina egna i den här videon. Eftersom att den här videon är i samarbete med JFR och jag vill lägga deras produkter i fokus. Jag börjar med Milanis foundation. Jag har haft den här innan och jag tycker att den är sjukt bra. Men vad heter det? Men eftersom den är i fel färg så ser jag inte riktigt nu hur den funkar och sådär. Men jag vet att den är bra om man får rätt färg. Men den är som sagt lite mörk. Inte så farligt, men det syns ändå och jag får vänta med att använda den helt enkelt. Som ni ser så är den väl, alltså den är verkligen fel match på färgen. Och det var lite dumt av mig, jag skulle ta 01 typ light natural, men den här tog jag var natural, 02 natural, och den var liksom mörk. Så jag blandar ner det så mycket som jag kan på halsen också såklart.
Jag kommer lägga concealer, sen så kommer jag tillbaka. Nu har jag tagit concealer och det är dags för puder. Då kommer jag att öppna Makeup Revolutions Contour Palette. För de har nämligen under eye powders. Tada! This is beautiness I like. Banana powder och ett annat puder här som jag kommer att ta under mina ögon med den här borsten som jag tyckte passar jättebra till det här faktiskt. Det ljusade upp och borsten når liksom exakt under överallt. Igår när jag hade på mig de här pudrarna så låg de verkligen jättefint och jag har även provat dem idag i skolan och jag tycker verkligen att de här, alltså den här paletten är så himla bra för att den höll verkligen så bra på huden. Alltså den la sig fint och jämnt alla färger. Highlighten här är helt magisk. Jag har fått komplimanger om min highlight för att alltså den är helt, alltså den är helt sjuk. Alltså den är galen, den är så bra. Och alltså jag älskar den verkligen. Jag lägger också på hakan. Näsan så här. Och lite här bara. Nu ska jag bara ta mitt vanliga puder. Jag vill bara säga att de här borstarna som jag har fått, de här borstarna, de är väldigt små. Så att det finns typ, ja men den här borsten som jag använde senast, den är bra till puder under ögonen. Sen så finns det en highlightborste som jag gillar. Och ögonsugsborstarna gillar jag förutom att de är ganska mjuka. Så att de, det är lite svårt att använda dem för att de är små och väldigt mjuka och böjbara så att ja men den bara viker sig på ögonlocken typ, jag hoppas ni förstår vad jag menar. Annars så tycker jag att borstarna generellt är bra, alltså de är mjuka och sköna och ja. Nu contour och den här färgen är ju kallast som ni ser. Jag kommer lägga väldigt lite av den, sen så kommer jag gå över till min egna bronzerborste och lägga bronzer i hela ansiktet, eller ja, inte hela ansiktet men ni vet. Men den här gillar jag, som ni ser skillnaden på de här borstarna är att den här är liksom rundad. Och den gillar jag under ögonen och så, medan den här är lite mer platt. Så här. Bra. Sen så finns det ju den här som jag använder till highlight. Den är så här snedskuren och fluffig liksom, den är bra. Och så finns det en snedskuren som är platt och en vanlig platt. De här vet jag inte riktigt vad jag ska använda till, men det kommer jag nog på något. Faktiskt. Men de här tre gillar jag asmycket. Så, mitten skuggan. Lägger jag, alltså de är jättepigmenterade är de, men man kan blanda ut dem lätt så det är bra. Lite kontor bara för att jag gillar inte så kalla färger i mitt ansikte, jag gillar mer varma färger för att det passar mer på mig, tycker jag. Så att ibland kan det se lite konstigt ut när jag har för mycket kontor, så att jag gillar mer bronzer faktiskt. Men jag blandar båda två de här. Jag tycker att de var jättefina verkligen. Och jag lägger liksom bronzer ganska så mycket över hela kinden typ. Jag tycker det ser skärmigt ut när man har lite bronzer så här. Typ jag vet inte hur jag ska förklara, men jag gillar verkligen att ha bronzer bara som bara är där. Typ jag vet inte, alltså jag har verkligen fått en dille för det. Jag hade alltid så här contour och sånt där förut, men nu är det all bronzer som gäller känner jag. Jag menar, det blir typ charmigare för ansiktet än att ha ett kontorsträck så liksom. Det här är liksom, jag menar, jag gillar det mer. Näsan brukar jag typ aldrig ta på, bara kanske lite som vi ska vara på borsten, men annars nej. Alltid när jag har gjort min contour så går jag in och ljusar upp. Och nu tycker jag var perfekt när jag hade fått hem den här paletten som det var liksom allt möjligt i. För att jag gillar, alltså ibland så kan min bronzer bli lite för hög eller för låg eller whatever. Så då gillar jag att liksom gå in med den här så man är, alltså jag vet inte.
jag gör så här. Alltså, highlight tänker jag att vi tar sist, för highlight är så spännande. Nu kommer jag att göra mina ögonbryn. Så kommer jag tillbaka sen när vi ska gå över till den här fina paletten som heter Affirmation. Jag kan visa den innan jag gör mina ögonbryn. Den är så fantastiskt fin och jag gillar verkligen skuggorna. Men de skimriga skuggorna är inte jättepigmenterade. Så jag ska försöka att kanske ta lite vatten på dem eller något. För att de är inte jättepigmenterade. Men då får man väl ta en mer kompakt borste kanske. Oh my god, den är så himla fin liksom, ljust till mörkt, och det finns en blå, det finns bronsiga här, det finns allt möjligt. Alltså jag älskar verkligen den här, och sen har den så himla fina namn också. Pledge Positive, wow. Reveal, Disclose, State, Hope, Approve, Advance, Truth, Light, Promise, Declare. Ja, lite allt möjligt. Affirmation, moral, forward, rouge, accept, time. Time är jättefin, för den har jag i globin i en sån här brun fin färg. Nu ska jag gå över till ögonskugga och ja, jag hittar typ ingen bra riktigt, alltså så här, någon blending brush som jag tyckte om igår. Jag hittar de här två. Som är ganska små, en som är snedskuren och en som är liksom så. Men de är så himla små och jag har lite större ögonlock, så det blev typ inte så bra. Den här kanske skulle funka, men den är ju platt. Så jag känner att jag tar den snedskurna och så tar jag färgen som heter Time. Och det är den här färgen. Den är typ lite varmare brun. Den var jättefin. Så den kommer jag lägga i globlinjen lite högre upp som ni ser. Där är min globlinje, men jag lägger den också lite högre upp än globlinjen. Det ser helt galet ut nu. Men jag gillar att fejda ut min skugga sen. Liksom när jag har lagt den lite över globlinjen, för att det ska... Jag vet inte, ni kommer få se hur jag gör sen i alla fall. Det jag gillar med de här skuggorna är att de är lätta att blanda ut. Och det var inga problem att... Ja, men det var inga problem med att blanda. Så nu tar jag bara en egen borste och blandar ut allting. Nu kommer jag ta den borsten som var lite mer rund. Jag kanske ska zooma in. Och så kommer jag att ta den här skuggan som är rosa och den som är under som är lite bronsig, och blanda de två och lägga dem i globlinjen också, för att jag vill ha lite färg när jag ska lägga min rosa skugga på ögonlocken sen. Det här kommer inte synas så mycket, utan jag vill mest att det ska bli en liten skimmer touch. Jag vet inte hur bra ni ser. Jag tycker det är så svårt, för att när man lägger ögonskugga är det så svårt att se hur det ser ut. För att när man lägger på fransar sen så ser det ju så himla mycket bättre ut. Alltså det här ser helt galet ut. Det ser ut som jag har liksom ett streck så här i. Ni förstår vad jag menar. Men det blir ju verkligen så mycket bättre sen. Nu tar jag den ljusaste färgen och lägger här inne. Så här. Fundera på om jag ska lägga lite lila skugga. Men jag vet inte. Jag tror inte det. Jag tror bara att jag kör på de här rosa skimmeriga skuggorna och försöker blanda ihop något på ögonlocken faktiskt. Men de här borstarna tar inte upp någonting. Så, gud, det blir... Alltså, jag vet inte. De här färgerna är verkligen inte alls pigmenterade, de här skimmeriga skuggorna. Det var ju lite tråkigt då, för det var ju de jag såg mest fram emot att prova. Jag tänker om vi tar lite... Förlåt för att ni hör säkert det här jätteirriterande ljudet, men det är min luftvärmepump utanför som låter emot väggen. Fy vad jobbigt. Jag ska tänka på det nästa gång, att jag inte sitter med låst där. Jag ska försöka använda primer någon gång när jag använder de här skuggorna, men de blir verkligen inte alls. Ska jag försöka ta med fingret? Nej, alltså kolla.
Det blir knappt någonting på fingret heller. De färgerna tyckte jag inte om. Men de andra färgerna som jag har provat hittills, den bruna och de här bronsiga, de tycker jag om. Jag har alltid så här bronsiga skuggor eller bruna skuggor i globlinjen när jag sminkar mig. För jag tycker att det är en snygg touch. Alltså istället för att, ja men om man ska göra något eller alltså vad som helst, det är bara snyggt att lägga en brun skugga i globlinjen tycker jag. Nu ska jag bara lägga på min mascara lite fort. Nu är det dags för highlight. Hur spännande ska inte det bli? Alltså, jag vet ju hur highlighten ser ut. Men den är helt fantastisk. Här i den här vita highlighten blandar jag med den som är bredvid som är lite rosa. Okej. Okay. Oh my god. Alltså jag vet inte hur bra ni ser, men alltså den är helt... Och nu, jag nuddar verkligen bara i den för att jag vill ju... Jag är inte en sån som har så himla mycket highlight, men alltså... Mm. Hur fin var inte den här highlighten? Alltså jag tycker verkligen om den. Jag ska ta på näsan också med den här borsten. Den vita. Kolla nu. Halleluja. På näsan, det är ju helt sjukt. Alltså, kolla här. Nu ser inte highlighten på läppen något bra ut, för jag har ingen läppstift eller något. Men jag ska ta en som är lite snedskuren också, fast ändå inte så här kompakt, utan ja, som jag lägger på brynbenet. Alltså jag är inte van att använda sån här highlight. Det är helt sinnessjukt. Jag har aldrig tyckt att jag passar riktigt i highlight, jag vet inte varför. Men jag använder den då. Den här paletten rekommenderar jag alltså starkt. Alltså det här är nog... Ja men det är verkligen, verkligen, verkligen en av favoriterna. Alltså... Jag älskar den här contourpaletten. Och alla produkter finns såklart länkade nere i beskrivningen. Bara läppstift kvar. Alltså den här färgen är fantastisk. It's adorable. Jag älskar mörkare läppar. Jag tycker att jag som blond passar lite mer i mörkare läppar än ljusare läppar. För det ser så konstigt ut när jag liksom är blond. Men jag älskar den färgen. Verkligen. Jag skulle kunna använda mitt NYX-läppstift och lägga här för att det skulle få en liten snygg ombre. Det hade nog blivit jättesnyggt. Men överlag så tycker jag verkligen om sminket. Idag så hade jag inte en så speciell bra sminkdag. Och som sagt, min foundation är ju för mörk, så den kommer jag inte använda än då. Men jag ville bara att ni skulle få se hur den såg ut, och jag vet inte hur bra ni kan se. Jag vet inte hur bra ni kan se, men foundationen ligger väldigt naturligt. Och gud, min kamera, chilla. Highlighten, galen. Ögonskuggorna, I like. Och överlag så tycker jag om sminkningen och mössan. Grejen är den att mössan är ju så stor och puffig, och jag har så litet ansikte, så den ser väldigt, alltså den ser verkligen stor ut för mig. Men jag gillar den ändå, alltså jag tycker att den är snygg och sådär. Så vi får se, alltså jag tycker inte jag passar i den, så det blir väl lite svårt att använda den, för att passa man inte i något så är det ju svårt att använda den. Men jag ska försöka och vänja mig vid den, för att jag tycker om den så mycket. Alla produkter finns såklart länkade i beskrivningen, och till den ni har väntat på, många av er tror jag, är min rabattkod. Den här rabattkoden ger er 20% på allting förutom fliken sale. Och min rabattkod är MOAH20. Så jag tycker att ni ska passa på att köpa den här mössan, den här paletten. Den, läppstiftet, foundation är skitbra i rätt färg. Borstarna är verkligen jättemjuka och sköna, men de är lite små.
Så det är väl mer en personlig sak liksom, vad man tycker om. Men tycker ni om lite mindre borstar, ja men de här typen av borstar, lite mindre ögonskuggsborstar, så rekommenderar jag dem också. Ögonskuggspaletten däremot tycker jag inte är så värst, alltså den är pigmenterad, men de här skimriga färgerna var inte speciellt bra på ögonlocken. Jag ska prova lite mer av de mörkare lila någon gång också. Så det kommer ni säkert få se mig använda i flera sminkvideos. Den här svampen däremot kan jag ju då inte rekommendera, för den funkade ju inte. Den blev liksom stenhård även när jag blötte den. Så den kan jag tyvärr inte säga så bra om. Men annars tycker jag om jättemycket av grejerna. Och på JFR så finns det så sjukt mycket grejer. Det finns kläder, det finns smink, det finns smycken, det finns accessoarer. Det finns så mycket att välja mellan. Och nu när ni har den här koden MOAH20 så får ni 20% rabatt på allt förutom sale. Och det är ju hur bra som helst. Så jag tycker ni ska fynda nu. Tack för att ni kollade på den här videon. Tryckte ni om den? Tyckte ni om den så får ni gärna trycka på en tummen upp. Så hörs vi i nästa video. Bye bye! Glöm inte att följa mig på alla mina sociala medier.